Hej snallupa! Idag hade jag tänkt göra en vlogg. Jag ursäktar rösten. Klockan är 8.44. Och jag är jättetrött. Så att det är därför rösten. Det är morgonrösten helt enkelt. Men ja, jag ska inte göra något speciellt idag. Utan det blir mer en mysig hemmavlogg. Typ. Men vi kör in med van. Shush. Jag har legat och kollat YouTube ett tag. Så klockan har blivit 10.02. Och det är dags för frukost. Blir riskakor, drickyoghurt och ägg som är på kokning. Vad äter du? Macka, ägg, drickyoghurt och vatten. Så nu ligger jag och Jonas här och kollar i den här boken som heter 7 sorters kakor. För att vi ångrar oss, vi vill inte baka Silvia-kaka. Så vi ska försöka hitta någon annan kaka och baka. Så det är där vi ligger och gör just nu. Och just nu kollar vi på kapitlet som heter mjuka kakor. Och ser om vi ska baka någonting. Och sen skriver vi upp det vi är sugna på här. Och så gör vi en uteslutningsmetod helt enkelt. Banankaka. Är du inte sugen på det? Så, nu har vi precis kommit till ICA Maxi. Och jag ska in och handla lite grejer. För vi ska baka bullar. Kanelbullar blev det som vi skulle baka. Så jag ska köpa lite grejer till det och sen så ska jag köpa lite godis. Nu har vi kommit tillbaka från handlingen. Och vi tänkte testa två grejer som jag köpte. Det första är Red Bull. Det är Peach Edition. Så det är deras persikosmak som de har släppt nu. Inget gött knackljud. Nej, du luktar först, jag smakar först. Den luktar verkligen persika som du säger. Mm, det gör det faktiskt. Jag gillar ju. Ja, vad fan god ju. Ja, men här måste du gilla. Ja, den har lite Red Bull smak i slutet faktiskt. Som ni vet, om ni har sett mina tidigare testar så gillar ju inte jag Red Bull egentligen. Men det gör ju du. Ja, jag dricker. Alltså Red Bull original. För jag gillar inte den här Red Bull smaken. Men den här smakade bara lite sånt. Så den här var faktiskt god ändå. Jag gillar ju Nocco persika. Mm. Så jag gillar ju persikors smak på dryck. Jag skulle ge den en 7 av 10. Ja, 8 av 10. Nästa grej vi har att testa är OLVs Limited Edition Crispy Disco smak. Som ska smaka gräddfil, gurka och gräslök. Och jag såg någon annan som testade de här chipsen. Och de sa att det smakar lite tzatziki. Och det kan jag förstå, för att gräddfil, gurka och gräslök. Bara lite vitlök och grejer så hade det ju varit tzatziki. Så. Ja, det är fan jättegott. Ja. Mm. Det luktar ju fan tzatziki, no joke. Mm. Smakar inte så mycket som du skulle göra. Smakar inte alls så mycket. Jag håller med dig, det var inte jättemycket smak. Nej, det var verkligen inte mycket smak. Det var ingen unik smak heller, utan den här smaken kan man tänka sig på chips. För det är liksom en ganska smakar chips. Normal chipsmak tycker jag. Men det var ju fortfarande gott för det var inte äckligt för det. Så en också 7 skulle jag säga av 10. 6, för jag är inte så jätteförtjust i chips överlag, som sagt var. Så, nu är jag tillbaka ifrån matvarubutiken. Så jag hade tänkt att visa vad jag köpte. Det är två grejer vet ni redan, för det är de jag har testat. Och det är ju Red Bull Persica Edition. Och OLVs Crispy Disco. Men de visste ni redan om, för de har ju testat i klippet innan. Men så köpte jag laktosfritt smör till bakningen. En jäst. En cola. En Fanta Exotic. Och 2 påsar med godis. En som innehåller godis med papper. Och en som inte innehåller godis med papper. Så det var det jag handlade. Så nu har vi fixat lunch. Jag ska äta min kebabsallad som blev över från igår. Och du ska äta kycklingkebab med pommes frites. Och så ska vi kolla på älskar, älskar inte på Discovery Plus. Det är en rekommendation för den är väldigt intressant att se. Så det är det som händer nu och klockan är 13.44. Nu är klockan 14.30 och vi hade tänkt att baka våra kanelbullar nu, eller hur? Mm. Så, nu är det dags att knåda bulljävlarna. Ska du ha lite till kanske? Nej. Lite till. Så. Jonas vill inte knåda så mycket, så det är inte jag som bestämt det. Så. Då ska du ju först knåda ihop den. Ja, till en klump.
Men när du har fått det så ska du ju platta ut det så här, du vet. Den här med kabel eller? Mm. Jag kan inte hålla den. Kablar du bara så här, så att den blir en platt deg. Så. Oj. Så, nu är bullarna klara. Här har vi en plåt. Jag tror att de är lite mjöliga, men annars är de bra. Här har vi den andra plåten med lite andra bullar. Så nu ska vi väl vänta på att de svalnar och sen smaka någon bulle. Hej Felicia från framtiden här. Jag insåg att jag hade inte spelat in någonting mer efter att jag hade visat mina bullar. Men jag och min kille låg bara och kollade på film och åt bullar hela kvällen. Sen åkte vi ut med en kompis. Så det var det. Och så har jag inte gjort något outro. Så tryck gärna på gilla om ni uppskattar den. Och prenumerera om ni vill se mer. Så får ni ha bra, så ses vi i nästa video. Hejdå!